Välkomna till Solna Hallen då, och det är dags för första steget på vägen mot Sveriges starkaste man. Och på inget mindre än tyngre. Andreas, tyngre. Ja, det känns riktigt inspirerande att få ha det här kvalet inom liksom våra väggar. Och tyngre 5 till och med, kan det vara? Ja, ja precis. Ja. Det är nästan svårt att hålla räkningen här. Men vi ser ju att det är ju inte bara strongman som försiggår här. Utan det är fitness, det är crossfit, det är allt möjligt. Men strongmanen, det känns som att det är ett inslag som verkligen kan bli uppskattat. Det har ju kommit till och det har ju blivit en fantastisk dag. Och strongman är ju så glad att ha kommit in i den här miljön. Man hittar många av de träningsintresserade också samtidigt som den breda publiken. Så att, ja, det är en del som vill prova på under tiden också här. Ja, strongman är ju så fantastiskt, för man måste ju inte vara nörd för att uppskatta det. Det är ju liksom jättekul för oss som är nördiga. Men jag vet till och med min mormor gillar att sitta och kolla på strongman, så det säger väl något. Ja, faktiskt. Det är en hel del. Och det som är intressant i det här fallet är att det är en hel hög med folk som är här för att kvala in. Skillnaden är att det går inga direktkvalplatser i år, utan man kommer att behöva samla poäng över 4 stycken tävlingar totalt. Det har diskuterats en del fram och tillbaka. Det går alltså inte bara att åka på ett kval, vinna och sen är vara klar, utan man får visa upp jämnhet över säsongen. Det är frågan hur det kommer att påverka. Den här tävlingen kommer det nog inte påverka. Nej, det är ju kul, såklart att många får se de här profilerna. Ja. Vi ska rulla ut med Farmers Walk först av allt. Då är det 140 kilo i var hand, 30 meter. Farmers Walk har ju varit på, ursprungligen var det faktiskt för distans. Mm. Som var, då var betydligt mer greppfokuserat. I det hela nu för tiden så är det på tid, eller nu för tiden, gör arrangörerna som de vill, men ofta så är det på tid för tiden. Och då är det 30 meter, ni har löparbana här inne. Ja, det här är ju en friidrottshall, så här hoppas vi att det ska gå snabbt. Ja, och vändningen där stökar ju till det för en hel del folk också. Det är dubbla väskor, de går i par ut också. Det är Fredrik Svensson. Ja, imponerande här, för han är ju egentligen styrkelyftare, men han har ju liksom strongman bakgrund och han verkar verkligen ha jobbat på det här, för det är en bra insats. Ja, det ska bli väldigt roligt. Jag var faktiskt med förra gången han var med och tävlade i Sveriges starkaste man, då talade vi runt 2000 någonting på Gröna Lund. Just det. På den, så gammal är jag och även han då också. Här är kul, vi ser Ola, han har ju gått uppåt lite i vikt, det känns som han har gått framåt väldigt mycket den här säsongen. Ja, är fruktansvärt stark i 105an här också. I fjol har klivit upp där. Bamse är det väl som går där, Anders Lindblad. Just det. Som har kvalat in de senaste åren. Över hela serien så tror jag kommer att få kämpa. Jocke Gustafsson, skägget från västkusten. Han är mer känd för sina pressar, men det är ju det att Jocke är ju en strongman i toppklasset. Det finns ju liksom, han kan ju smälla till de allra flesta grejerna. Och Netsmin, det här är en fantastisk kille tycker jag, för att han är så stark och så mycket kvar att få ut på något sätt. Det jag älskar med honom också är att när det inte är hans egen tur, då pushar han alltid på alla konkurrenter. Han är verkligen, det är lite vad strongman handlar om. Han liksom osar gemenskap på något sätt. Och här är på något sätt the blast from the past, Calle Lane. Han går aldrig så fort med de här, men han tappar dem inte, för han har ju ett av världens bästa grepp. Nej, det är inte svårt för honom att hålla i dem, det ser man. Det är liksom inte ens en faktor när Calle kör här. Nej, det är mer, oj, kan man kanske borde gå fortare innan jag somnar eller så här. Calle, det är en av mina bästa vänner. Han har ju en fantastisk inställning till strongman. Han fortsätter vara med fast han har svårt att nå upp hela vägen. Nu har vi Forsmark. Ja, det här är ju ett av toppnamnen, alltså inte bara i den här tävlingen utan både i Sverige och nästan i världen numera. Och man ser ju, det är jättebra fart. Det här är ju inte Martins traditionellt favorit igen, men han verkar jobba på den. Ja, och sen är det ju Henrik Henningsson som går emot här, bara 22 år gammal. Det är ju ingen tacksam uppgift att få kliva ut i par mot just Forsmark då. Ja, jag tänkte precis säga det. Man kommer ung, lite orutnerad, och så hamnar man rätt mot Martin. Det finns väl lättare uppgifter. Ja, Martin är ju, om vi då betänker att Johannes Årsjö är direkt i finalen som försvarande mästare, så är det ju Martin som är värst i gänget. 52-86 om vi tittar på pappret innan, ska vi säga. Ja, just det. Awarabas och Stålberg då. Stålberg som har ju liksom en brant hockeykurva uppåt, om vi ska tala statistikers språk. Vass armbryter också, även spelar schack. Han har liksom många strängar på sin lyra. Vi ser ju i strongman, skulle jag säga, där är ju marklyftet som nästan är hans största paradgren. Ja, och han tränar ju så oerhört intensivt och så inriktat på det här. Hans liv handlar ju väldigt mycket om strongman på det här, och det, ja,
Det börjar ju utdelning. Han kommer ju också från en solid strongman-bakgrund. Hans pappa är ju närmast en legend inom liksom alla finska kraftsporter egentligen. Ja, det är lite roligt då. Han hånas ju i kretsarna här generellt sett som finne. Och att han är kraft får vara med i Sveriges starkaste man. Och så skojar de andra med honom om igen. 54-85. Bra insats. Ja, riktigt, riktigt vass. Nu är det Liljeblad och Johnny Hansson. Handsome Johnny Hansson. Det här är ju två av de riktigt tunga namnen. Liljeblad, han kallas ju världens mest fetlagda vässla. Johnny Hansson vet inte, jätten från Årgäng. Det är ju en väldigt intressant match i matchen där. Det går snabbt ser det ut som för båda. Ja, det är väldigt snabbt. Och Hansson har i år att bevisa. Alltså, han tittar lite sådär grinigt på mig när jag lyfter fram det här. Men det är ju så att hans varumärke har sprungit iväg. Va? Mm. Och det har sprungit iväg i lite högre takt än hans prestanda. Mm. Faktiskt. Och det är inte så att han inte har potentialen och att det är där. Men han har tryck på sig för att han har blivit så känd och så uppskattad. Så att, ja. Han blev ju inte mindre uppskattad efter sitt poseringsprogram på Giants Live i höstas också. Bra insats här. Det känns som Johnny gick långt. Ja, Johnny är uppe på 65 och 90. Det är ju old school för distans här. Och det är ju... Ja, då får du inte sätta ner. Det tycker jag är en helt rimlig hållning. Fredrik Johansson och Hellman. Fredrik Johansson också sådär. Han stod ju för jordens värsta vurpa för ett par år sedan på Sveriges starkaste manfinalen. När han med 130 kilo på raka armar kommer ner från full höjd och får det på benet. Ja, Fredrik har liksom haft marginalen lite emot sig. Jag vet att där har det varit lite där. Han säger själv att han blir ganska nervös i de här situationerna. Så jag tror att får han till alla bitar den här säsongen så kan han utmana nästan vem som helst. Så han blir nervös. Vad tror du jag blir när jag ska stå och titta på när han försöker lyfta över huvudet när han håller på? Hellman biter ihop och knatar på här. Ja, jag menar, det känns som att Hellman faktiskt går riktigt långt där. Bra insats av båda, vad jämnt det blev. Ja, de stannar innan den där vändningen och gav sig inte på den också. Ja, det här är... Det är riktigt konkurrenskraftiga längder. Du ska säga att arrangören, här är Torbjörn Persson. Orsabjörnen. Out himself. Och han är ju sågverksägare, vet du. Ja, jag vet, tror att det hjälper här. Är han liksom van vid att gå med de här riktiga... Jag är helt övertygad om att det gör väldigt, väldigt stor skillnad faktiskt. För att man får ruskigt bra nypor av att arbeta om dagarna. Just det. Han är ju fantastisk. Jag ska säga att Orsabjörnen är ett sådant namn som för mig har gått fram som ett riktigt toppnamn. Mm. Alltså som verkligen hotar om totalen i årets säsong. För han... Känns komplett alltså, har inte de här ojämnheten utan känns bra i nästan alla grenar faktiskt. Ja, 57-41 stannar han på där också, det är en liten bit kvar. Ja, vi får lyssna vad de har att säga. Så då har vi med oss den gamla legenden Kalle Lane, hur känns det nu efter framåt? Det känns jättebra. Det förstår jag. Jag tror du har ledningen också. Ja, typ med slå Forsmark, vilket jag impade om mig själv faktiskt. Ja, men det är så. En polis springer bara tjänst och det kan vara därför. Kan vara lite det också. Pressmedel nu, vad tror du om det? Däremot likadant som Farmus, fast tvärtom. Ja, din axel har spökat i många år, vet jag om, så vi får hoppas att du håller ihop nu. Jag hoppas på det bästa. Bara kötta på. Tack. Lycka till. Tack. Så då har vi med oss Fredrik Johansson. Hur gick det nu i Farmusen för dig? Man får väl säga att det är helt okej med tanke på nervositet och ja, vi får se var jag hamnar. Helt placeringsmässigt, men... Ja, du har ju lite problem med nervositeten innan tävlingen, men är det bara inför första grejen eller? Det kommer ju lätta upp nu, men det är första tävlingen för säsongen. Och så första grenen och så, ja, sådär. Men jag är inte ensam, jag vet att flera har stått och hängt över papperskorgen. Ja, jag har sett många. Ja, det hör till, vissa lärare är så. Ja, precis. Pressmedel nu? Ja, det är väl en av mina sämre grenar tyvärr, men ja, går in och kör bara så får vi se. Jag vet inte hur spöket i huvudet är för dig längre för stocken. Jag vet finalen för något år sedan, då fick du den ruskigt över låret som blev en ordentlig skada för dig. Det sitter nog kvar mer än man vill erkänna, både stolthet och egentligen sådär, men det har jag fått till tekniken lite bättre sådär. Sen är det bara att få det att funka på tävling med nerver och grejer. Oftast blir det ju, man står så här va, men ja, lika för alla, vi går ut och kör bara så. Så är det bara att kriga på, lycka till. Så då har vi med oss Martin Forsmark, Sveriges starkaste polis efter Farmers. Hur långt blev det? Jag hörde inte distansen, men runt 50 meter tror jag. Okej, nästan två distanser där. Men det är inte fysiskt, men det är rätt bra. Ja, jag får vara nöjd med. Jag tycker det är svårt när det är vändningar. Jag är dålig på att vända, så att jag är jättenöjd med det. Okej, då är det pressmedel snart då. Ser du fram emot dig? Jag pressar överhuvudtaget. Det är en annan grej som inte är så rolig, men
Nej, det är bara att nöta på, köra på. Bara att se fram emot, kämpa på. Tack. Jag är alltid fascinerad över att de förstår vad Johan Espenkrona säger överhuvudtaget. Och som man skulle kunna läsa på läpparna, men det går inte heller med det där skänket. Hansson värst alltså, 65 meter. Fredrik Johansson därefter, Erik Hellman, Torbjörn Persson. Intressant spridning får vi säga. Ja, men verkligen. Det känns som det är öppet här nu för fortsättningen. Och nu ska vi på ett pressmeddel. Det intressanta är att efter det här pressmeddelet så får inte alla vara med sen längre. För vi kan inte hålla på att titta på klena människor hur länge som helst. Nej, man har valt att göra det med en liten utslagsgrej här. Och det är intressant också med pressmeddelet är att det är så olika objekt. Det är här som är lite strongmans tjusning. Vi ser att det är liksom 120, 130, 75, 150. Men det kommer ju väldigt olika format. Så att det är inte bara pressa. Och vi börjar med Apollon-axeln där, 120 kilo. Däremellan kommer 130 stången, 75 hantel. Och just det där ser ju sådär, alltså det ser väldigt osäkert ut. Och den där hanteln 75, den där väger faktiskt 78 råkar jag veta, eftersom den ligger ner på gymmet jag tränar också. Och inte 75 som de tävlande har fått höra. Ja, den är ju en mardröm, alltså den hanteln ska jag säga. Här ser vi liksom Jocke Gustafsson som är en av landets bästa pressare och till och med han har bekymmer. Och där är en grej med Jocke som är lite typ, han är oerhört stark, men det blir så lätt att han stressar bort sig lite grann. Så en rå press upp av Nelson på 150. Det där är väl 150 kilo stocken. Han fick den bort den där, såg det ut. Han såg upprörd ut. Ja, han kanske inte väntade på nedsignalen. Just det. Kalle Lanes axel protesterar mot 20-årig Sverige-eliten. Ja, det ser jag vad Orsabjörnen kan göra. Den blir tung. Ja, han får inte fart på den där. Han får inte fart på den. Och sen är det Helma som... Ja då. Fast nej. Han får inte med sig den där heller. Och Fredrik låter den där vara. Och då är det Svedberg. Han har ju två saker för sig. Han är väldigt pressstark och sen så kort så han behöver inte lyfta så långt heller. Nej, det är ju bra. Apollon kommer ju som ingenting. 120 kilo. Han väl har det uppe där. Det är vändningen som brukar vara kruxet med Apollon. Vi ska återkomma till det lite grann. Så väljer han att göra likadant på 130 kilo stången. Och kan man kanske tycka att på den här nivån ska väl det kunna gå powervända. Liksom så här. Ja, men han får upp den. Det är bra. Ja, det är det som räknas. Man får göra hur man vill. Och sen hanteln. Ja, oj, det där tyckte jag var imponerande. För det här är svårt objekt alltså. Men det här är hans paradgrejer. Sen kommer vi inte riktigt fram till stocken då. Så det är Henningsson. Ja, rätt upp. Det här är ju intressant, för det är ju inte bara, vi ser ju på Apollon så här, det är ju ingen vanlig frivändning som går där. Den kolla är så nu, tjock. Kolla lyfta då innan, ja då, där kommer vändningen. Det här ser ju ut som en fullfjädrad tyngdlyftare som jag kom. Ja, fast det är ju liksom en power clean liksom, så det är ju inte så att han går ner och sätter sig under den, men han gör ju precis rätt och vet att han kan göra det. Oj, oj, det här var ju en imponerande serie. Den sista är tufft där stocken tror jag. Alltså, 150 stocken, max som nästan. Så är vi Stisse Bergkvist-trucken från Hofors himself. En av landets mest rutinerade får man säga. Han har varit med sedan min första engagemang i sporten. Jag tror att Kalle Lane och jag kan ha varit på något SM innan Stisse dök upp. Men sen så dök han upp och sen har han varit med kontinuerligt sedan dess. Så han har ju definitivt flest raka och jagar ytterligare en finalplats här. Bra så här långt. Stocken, ska verkligen han gå ifrån den? Ja, den... Nej, den är tuff tror jag. Ja, det är som du säger, man ser det är ju en väldigt speciell vändning i Apollons axel. Ja, den är som en Red Bull Burk-shock ungefär. Och det där är ändå en ganska vändig Apollon. Egentligen ska det vara fasta vikter som är lite större, som vrider stången mera. Så att den är egentligen skapad för att den inte ska gå och vända. Ja. Alltså frivända runt greppet. Sen kan en del göra det ändå. Och det jag håller emot den där, Fredrik är stark där också. Så han bänkar över 400 ska vi komma ihåg också. Så det finns ju lite pressstyrka att ta av. Ja, bra. Mycket bra, Fredrik. Samma på stången där då. Då är det hanteln. Det här är ju inte riktigt bänkpress då, men vi får se om det funkar. Ja, men, ja det är snyggt. Ja, mycket bra. Redan, för den vill utåt då. Ja. Ja, den här stången, den är tuff alltså. Nej, men det jag ska säga, sådär. Det är sådär det är tänkt att man inte ska kunna göra som, som Stålberg gjorde då. Men enastående snyggt. Ja, den är så starkt. Bara rakt upp och det syns det liksom att det här är någon som aspirerar på att vara längst upp totalt i fältet och inte bara vara med. Alltså, det får ju det här att nästan se larvigt ut. Nu är det jätten från Årgäng. Hansson. Nej, han går inte hela vägen. Han
tar en vändning på den på buken också först. Ja, pressen gick lätt. Ja, ja, nej men det är det. Och där kommer ju den där vändningen. Det var en powerplay där. Så ska det ju se ut. Jag menar, det är fortfarande inte hans egen kroppsvikt, ska vi komma ihåg i den fallet. Nej, så är det. Mycket bra. Ja då. Ja då. Ja, det är den här stocken alltså. Jag tror de flesta får... Det där, vi får se om det är någon som får upp den. Ola fixar det där lätt i alla fall. Ja, man ska inte lura sig på Ola. Visst, han är lättare än de andra, men det är ju liksom inte så här att han har någon ballast till skillnad från många av de andra, utan det är ju liksom... Det är en hög andel muskler. Det är högt arbetande vikt på det här. Han är väldigt, väldigt imponerande. Nu ser om man kan skicka upp den här. Mycket bra. Inget problem alls. Alltså, den är, jag fattar verkligen inte hur de gör med den här hampen. Den ligger nere och är elak på gymmet och jag går runt den. Tror du att Ola kan få upp den här stocken? Ja, visst har han visat. Men det är de där lyften, tre lyften innan. Det är ju det. Den här stocken, det är ju speciellt också. Ni ser nästan på bilden hur man greppar den. Det är inte allt som en vanlig stång. Det är ju liksom... Nej, sen är den här väldigt, väldigt grov. Och det gör att just i det här momentet så kommer du långt på. Men titta på det här, titta på det där. Bra, Ola! Ja då. Oh. Mycket bra. Riktigt, riktigt snyggt. Och där är all cred of. Den där är också ett as, den där stocken. För att... Nu för tiden görs det väldigt mycket så här lyftvänliga stockar. Den där är inte lyftvänlig på något vis. Den är relativt okej att rulla upp till bröstet, för den är ganska stor. Ja. Så att, men sen när du ska stöta, för då kommer du så långt ifrån och vara under den då. Jag tycker vi såg här på intervjun, Forsmark, han blev inte känns som någon bänkpress, men det var en bra hylla. Det känns som att det fanns mycket pex att pressa med när vi såg honom stå där i rätt ljus. Ja, nu ska vi se här om han kommer fram till stocken här också. Han har ju en enastående teknik som ser fullständigt livsfarlig ut när han ska pressa över huvudet. Han går liksom ner i limbobåge bakåt, bänkar upp och sen rätar ut kroppen. Det är den gamla klassiska stående press alltså från 70-talet som Forsmark ägnar sig åt. Ja, och det alltså... Jag som är gammal och nervös av mig, jag blir alltid lika livrädd när jag ser, framförallt om man står så man ser det i profilen, så ser det ut som det ska kunna. Du ser, det ska ju inte gå. Titta, han får upp den. 48 blank. Ja. Det är ledartid. Det är som sagt Sveriges näst starkaste man som har börjat resa mot utmana Årsjö i år igen då. Och så Liljeblad. Oj, det är gick snabbt. Vad har han på sig? Ja, det är det kattunga vi ser där på tajten. Ja, vi får på något sätt få våra händer från detta. Det är ingen... Alla känsliga barn får ni får hålla för deras ögonen med bra här. Alltså, Johan är ju fantastisk för att säga. Ja, hela hans första strongman-säsong så presenterade jag honom som hockeyröven. Ja. Och det menade jag som en komplimang. Han tog det så småningom tog han det. Titta vad snyggt. Ja då. Det här var snyggt. Ja, strålande tider. Då ska vi höra ner från golvet lite grann. Så ja, Johnny Hansson, jag såg ditt pressmedley. Fumla till med stocken och sen skit vidare. Var det för att spara energi till markmedlet eller? Jag fumlade till i Apollon redan. Bältet öppnade sig precis när jag var här, så jag tappade allt tryck i kroppen. Okay. Så ja, vänta. Då börjar då. Man får lite så här orytm och allting. Oh ja. Då blir det, börjar man tänka på vad man gör. Så jag hittar inte någon rytm och sen... Nej, jag vet inte fan vad de med stocken. Jag brukar aldrig ha problem att vända stocken, men det var alltså, väldigt, väldigt många som har problem. Många hade jätteproblem med just vändningen. Alltså det var ju... Jag vet inte om balansen var annorlunda det, men alla hade svårt med att vända den. Så, men så är det ibland tyvärr. Det är lika för alla ju, men jag trodde du skulle smälla upp stocken som ingenting, men... Det var min tanke. Det var det jag tänkte. Men nu är det marken, nu är det... Nu går det bra, så är det bara att köra på. Lycka till, Johnny. Tack. Så ja, Ola Nilsson. Den första som får fyra objekt godkänt. Riktigt, det var nästan en riktig råpress på sista där då. Ja, det känns sjukt bra. Jag har aldrig satt det på träning i medligt, men det är här man ska göra det. Det är här man ska göra och du är som sagt bland de absolut lättaste i gänget. Du är den första som sätter alla fyra. Riktigt jävla bra, grattis. Tack. Det blir lätt topp 10 för dig tror jag. Jag hoppas det. Kämpa på. Ja. Nu kommer vi till den här grannlaga uppgiften av att skriva en del namn i rött. För de ska inte fortsätta vara med. Det här är först då overhead pressens resultat där. Liljeblad är värst där uppe och så har vi totala sammandraget. Och då är det så här att de som har fått sitt namn i rött där, de får helt enkelt inte fortsätta. Det är många tunga namn där ska vi säga. Det är många Stisse, tunga. Det är Jocke, det är Idel, Adel. Ja, mycket folk försvinner som får prova nästa gång.
istället. Och vi tittar vidare på marklyftsstegen nu då. Det här är ju spännande. Det här är ju, ska man säga, en av de mest klassiska av alla gymövningar liksom, som de flesta har testat på. Ja, alltså på sätt och vis. Eller i alla fall nu för tiden. Mm. Marklyft har ju haft ett hedervärt uppsving de senaste 5 åren bland alla utövare. Och bra så. Alltså det ska det ju ha. Men förr så var det ju liksom, låg ju folk och bänkade och körde axlar bara hela tiden. Så marklyft så här som så här vanligt som det är inte... Ja, det är 5 år som det har varit riktigt etablerat bland motionärer. Om verkligen. Ja. Man ser ju också att det här är ju en av de grenarna där standarden verkligen har gått framåt i strongman-krattar. Det är ju väldigt många, väldigt starka nu. Ja, och sen ska man komma ihåg, titta där. Fredrik blir tillbaka skickad till första stången. Han väntade inte på nedsignal. Och ja, det är Sebastian Davidsson är domare här och säga vad man vill om honom. Han har drabbats av en oerhört nitisk rättvisa hela tiden. Jag tror inte jag vet någon som har mer rättvisa patos än honom. Och här har vi Fredrik Svensson som ju är styrkelyftare. Tappar du där? Ja, precis. Vi ska se, han borde klara tror jag. Där kom den, va? Ja då. 3.20 då. Och då, det här har ju varit... Hanssons akilleshäl. Han kör utan remmar här, Hansson också. Jo, men det är inte det som är den svagaste länken i hans markkedja. Nej. Inte när det bara är ett rep. Så det är begripligt, för att det kostar mycket att stå nere på knä och hålla på. Det är sant. Och om man vet man att nyperna håller lite bättre än ryggen, som det gör i Hanssons fall. Just det. Så är det rimligt. Och där fick man kämpa lite, du. Mm. Och om ni är någon som PT som tittar på det här, så ber vi lite grann om ursäkt för den där modellen. Ja, ja. Det är så här i strongman att här handlar det inte om alltså det ska lyftas. Ja. Och man kan ha en väldigt massa ortodoxa åsikter om hur det ska lyftas. I strongman så är det så att det ska lyftas helt enkelt. Det är det som vi gillar med sporten också. Ja. Den är ju enkel på ett sätt. Ja. Om man nu är stark. Så är det. Ja. Och det här att alla springer runt i någon slags minion-dräkter, det är alltså marklyftsdräkter. Torbjörn Persson är det som är inne nu. Och där är det då 300 stången var det där. 320 han framme på nu. Såg explosivt ut hittills för Orsabjörnen. Ja, nej, men han är jättebra. Han är, alltså det är som du sa förut, han är liksom, det här är ju en kar på alla sätt. Det är inte någon som, det är inte en pojke som har gymtränat liksom. Nej, jag tycker man ser också en härlig teknik, för man brukar ju tala om att man ska ha en rak rygg. Mm. Men man ser att kurvaturen hos Torbjörn, den kommer liksom i bröstryggen. Det är nästan som Konstantin av många stora marklyftare, att ländryggen hålls ganska rak här. Ja. Och det gör att det faktiskt inte kanske är så jävligt som det ser ut då. Mycket bra insats. Ja, nej, men det där kommer snyggt. Han drar på 53.66 och det är 4 tunga mark, kan vi säga. Vi går in på 2.80 som det är. Ja, Torbjörn är först framme vid det. Stålberg då, det här ska ju gå som... Oj! Det där såg ut att det var 100 kilo. Ja, det här är ju paradgrenen för Stålberg. Det här har han ju inte tänkt att förlora till möjligen någon annan än Forsmark. Det här är ju så intressant också, för det är inte bara att lyfta de här vikterna. Man ska alltså göra det så snabbt som möjligt och i rad. Det blir en helt annan grej än att maxa på gymmet. Ja, alltså det är ju 3 reps med stegrande vikt liksom. Det är säkert någon, finns det någon jättefint ord om progressiv kurva eller titta något där, liksom. 24 blank. Ja, och det ser inte ens jobbigt ut. Han garvar ju bara när han går därifrån. Ja. Nej, men alltså han är ju kapabel av uppemot 400. Men det är ju den här killen också. Men han är inte lika snabb. Nej, här har vi också ett litet exempel på det du sa, att ska det gå på hastighet, då vill man, vi ser att Forsmark har remmarna, men där struntar han i dem. Ja, det är inget att hålla på med, det tar tid. Han är som en traktor, han går i maklig takt, men de kommer upp. 300, vi ska se om han har tänkt att använda dem på de 2 sista. Eller ja, nu tajtar han till då. Ja. Ja, vi vet ju att Forsmark, om han har någon akilleshäl, så är det ju greppet. Det har han ju talat mycket om själv, alltså det, så att jag kan tänka mig att det är en omvänt mot Johnny Hansson här nästan. Ja, alltså ryggen är ju inget problem med de här vikterna för honom, utan det är ju att du får inte glida över fingrarna helt enkelt. Ja, han drog ju inte på Stålbergs tid, men... Alltså jag tror att Martin också är ganska rutinerad i sin taktik. Liksom, det behöver inte vinnas varje gren till varje pris. Han är ju här för att vinna totalen. Det är hela tanken. Ja. Och han lyfter alla 4, han gör det lugnt och kontrollerat. 51.95, det har aldrig varit någon diskussion. Men visst kunde det ha gått fortare. Ja, Torbjörn Persson. Markmedel är klart. Hur många objekt blev det? Det blev allihopa. Det blev alla 4? Jajamän. Fan vad du är stark.
Tur kanske. 3.40 på tur, det är bra. Ja, eller hur? Ja, då är det ok nu. Hur känns det? Ja, sådär. Det är rätt tungt ok. Ja, ja. Oket kan gå jävligt bra, det kan gå jävligt dåligt åt mig. Jag har lite svackor i okformen. Okej, men idag är det betyp såklart. Ja, ja, för fan. Nej, för fan. Tre grenar kvar, lycka till. Ja, tack så mycket. Ja, Stålberg. Hur såg det ut? Alltså jag såg tyvärr inte, jag stod här och snackade med några andra killar, men det blev väl 4 objekt hoppas jag på. Ja, ja, ja. Och tiden? Jag tror jag tog ledartiden för jag använde inga remmar. Jag gick bara och stängde upp, det gick inget att göra snabbare. Nej, men det sparar man jättemycket tid på liksom, bara ner och ta grejerna. Ja, sen saktade jag inte ner på någon av dem. Så jag tror jag fick snabbast in. Härligt, det är bara att kämpa på. Då är det ok 400 kilo nu. Illa inte. Jo, ok är roligt. Mina svaga grenar faktiskt. Men jag ska kriga. Svaga? Du kan, har du svaga grenar? Ja, du menar mindre bra? Mindre bra, okej. Okay. Okej, okay, jag menar det. Kämpa på. Tack. Ja, då tittar vi på resultaten och det är Stålberg som, alltså han halverar ju Forsmarks tid och så Persson där bakom. Men det är ändå att man lyfter alla tre, det är det som egentligen spelar roll i de där poängen där. Och Liljeblad som inte får med sig 3.40 upp, eller de andra därefter. Och då blir det Liljeblad som har bara en poäng till godo på Forsmark nu då. Bara. Men... Ja, då ska vi se. Då börjar det bli riktigt. Alltså, nu känner man sig nästan lite nervös här. Ja, det tajtar till och det är bara en poäng emellan varje. Och då ska vi till Oket. Det är ju en klassiker. Ja. Har du provat Oket? Jag har stått med den några gånger. Men jag känner hur jag liksom... Jag krackelerar under den här vikten, så jag håller mig till att kommentera Oket och låter andra lyfta. Du brukar ju väldigt ofta påtala en massa fiktiva skador så där, som gör att du inte behöver bära. Men jag tycker ändå du ska prova. Nu är det du ska inte prova på 400 kilo. Inte 400 kilo. Första gången. Nej. Ja, det kan du för sig göra, för du kommer inte kunna göra det illa på det också. Det här är alltså 400 kilo på axeln. Fredrik Johansson börjar ut och det är precis så jobbigt som det ser ut, ja. Jag vill säga. Det här åket och all utrustningen här står nere på Sweden Barbell Club också. Det är väldigt välbyggda grejer och väldigt välbalanserade grejer, men det betyder inte att de är sköna att gå med. Väldigt härliga killar som har gymmet också, ska jag säga. De är med och arrangerar det här kvalet och det är därför det går så bra som det gör. Ja, det är så Matti Görlén som är den grenansvarige hos oss är ju extremt tänkande runt grenar och lite old school också. Har gjort ett par Sveriges starkaste man eller några Sveriges starkaste man-finaler uppe också. Och ser vi att både Havström här och några av dem tidigare har snikat på höjden när de har ställt in den. Man får ju välja hur man högt man vill ha bommen själv. Och så missbedömer man hur mycket kortare man blir av 400 kilo på axlarna. Och så släpar det i och så hugger det och så tappar man fart. Det är varje centimeter extra att lyfta är sjukt tungt. Men det är mycket, mycket tyngre att behöva lyfta upp det en massa fler gånger. Så är det ju. Man tänker att man ska spara några centimeter i själva upplyftet. Men det är som du säger, om det blir många repetitioner istället så är det inte så kul. Ja, men han kämpar på, jag tycker han krigar bra. Ja. Det är inte skönt här, nej. På något sätt. Och det här brukar jag säga, ska man träna boll så är det här som man ska inte ligga och jucka på en gummiboll. Det är det här man gör när man ska träna boll, man bär ok. Ja, och det som är grejen med ok, det ser här när Johnny går med det, så det hänger och kränger och slänger och det är just där bålen kommer in, att försöka hålla det så stabilt man kan. Och Johnny gör ju det här bra. Ja, och det här är fascinerande, för många tänker ju ofta att, liksom, att det ska vara... samma som att vara stadig eller stark i ryggen. Och ser att det är inte riktigt samma grej. För Johnny är inte en av de värsta i marken här. Nej. Men däremot så ser han ruggans stabil ut i det här. Ja. Så att liksom stabiliteten i höfterna, stabiliteten i båren, orkar hålla sig upprätt och inte trycka sig ihop. Ja, 27.96, bra tid. Ja, det här men det ser ju skönt, tycker han inte att det är. Årsjö står där och inspekterar med en vakande blick. Fredrik Svensson. Ja. Han pinnar på. Ja, han har det ser liksom väldigt medvetet steglängd som han har valt att ha. Och man ser hur han håller andan och som metodiskt bestämmer sig för att han ska ta ett andetag. Och inte det här är resultat av en oerhört metodisk träning på den här grejen. För det här är inte så att vi provar att gå. Han har bestämt att han ska göra så här. Ja, det känns, man försöker väl hålla stegen på något sätt så att man inte får för mycket gung. Det är klart man kan ta ut steglängden, men då blir det tungt alltså. Ja, nej, det är livsfarligt att börja ta längre steg. Men samtidigt, små steg så får du ju ta väldigt många. Ja. Om du ska komma någonstans. Men det verkar som Fredrik klarar en hel väg. Han får ett stopp precis innan. Han börjar titta mot linjen och dippar ner lite grann framåt.
Och sen ska bägge, hela bollen ska vara över linjen, som man säger. Nej, ja, det är synd. Hela vägen in i kaklet. Ja. Det, där kändes det som han liksom nästan fick 10 sekunder extra på ja, det. Ja, ja. Och det är ju det där. Varje nedsättning tappar du så mycket, mycket tid på. Så du vinner så... Det här ska han vara bra på. Liljeblad ska... Det här ska vara Liljeblads grej. Det är ju nästan som... Det här är ju så snabbt jag springer utan med tåg. Ja, om du nu hade gjort det. Om du hade sprungit. Om jag hade sprungit, ja. Så hade det sett ut så här. Nej, det är jättebra fart. Det är så imponerande att se Johan röra sig. Jag tycker verkligen att han är en härlig färgklick. Men titta så fantastiskt bra det här är. För att man ser hur stabilt det är. Det rör sig ingenting annat. Och det gör att det bara flyter framåt också. Så där ska det se ut. Liljeblad, 23.84. Riktigt bra insats. Nej, som är fram och gratulerar själv utslagen. Ja, men han är med och hejar på. Han är liksom... Han är härlig på det viset. Vilken så, hejaklack! Hela Team Liljeblad där borta i de lila tröjorna. De har ju sett på flera tävlingar sen. Och så Persson då. Ja, det är roligt med Torbjörn. För man tänker inte att han är så stor som han är. Det är alltså en 160 kilos bjässa. Han är så solid på han något är stor åt alla håll. Ja. Det finns inget smalt ställe på honom någonstans. Ja, och han brukar ju brottas med björnar då i vanliga fall, så att det här oket verkar också gå bra. Men där fanns att han ner. Alltså där han imponerade mest på när jag först såg honom, då var han gjorde på Mantorp för många år sedan. Då hade jag en kabel här, va? Ja. En stor trefaskabel i loading racer, ihopbunden alltså sådär. Just det. Men den var ju lite oformlig, och det var bara Persson som hanterade den där utan bekymmer, den var inte så tung. Var det något han var van med från sågverket kanske? Men det var som jag kallar för en arbetsfysik. Ja, alltså någon som är van vid att göra något vettigt. 44-40 har han tänkt att det här ska gå snabbare. Det är det här som är lite roligt, just det du nämnde. För i strongman, där har man faktiskt nytta av den här allmänna styrkan som man får genom hårt jobb. Ja. Det är inte det här bara lyft man ska vara stark på. Alltså det här, alltså strongman är ju motsatsen till att isolera muskelgrupper från varandra. Allting ska hjälpas åt också. Och det är ju samma sak i ok egentligen. Alltså ben och höfter och rygg, du kan liksom inte separera dem. Övre ryggen, bröstryggen är sjukt viktig här. Du ser om du ska hålla den där still där den är. Forsmark tar ut stegen, han ser ut och tycker att det här är tungt egentligen. Nej, det ser ju löjligt ut nästan. Så 4.54 går han förbi, är det bra på det? Hade vi nu kunnat sudda ut oket där från bilderna med Forsmark, då hade man liksom inte ens tänkt att han gick med ett ok. Nej, faktiskt. Photoshoppa bort oket och det ser ut som en vanlig väg ner till gymmet. Hej, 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 hej. Välkommen, välkommen till Nysörna. Då kör vi ok. Det ser ut som du brukar träna på 20 meters längder. Tyvärr. Och det var 30? Ja. Du tyckte det var väldigt långt med 30? Alltså, ja. Det tog... Tittar, kommer Johnny Hansen också? Nej. Har du också gått nu? Ja. Hur gick det för dig då? Ingen. Okej, okay, så då får vi in SJs nya ånglok. Hej Fredrik Svensson. Nu har vi kört ok nu. Hur kändes det? Ja, det var tungt. Alltså sista meterna, de var riktigt dryga. Ja, jag hade ju som mål att gå hela vägen i mål, för jag gjort det på träning. Men det oket var lite vingligare. Och så kanske man är lite tröttare i kroppen. Och... Ja, jag tror inte du har kört tre grejerna innan. Nej, precis. Jag kom i mål, så är det okej. Okay. Nu ska vi få in en kille här vars skägg är mäktigare än mitt. Men han är min namn och det är Johan Liljeblad. Tjena! Oket, det gick ju riktigt fort. Det gick bra. Alltså springa med ett ok 30 meter på 20 någonting, det var riktigt bra. Det är ungefär lika snabbt som utan oket för mig. Det är det, ja. Ja, jag är inte så. Nej, men det såg väldigt bra ut. Så, jag tror nästan det kan bli lätt upp tre i alla fall om inte första plats. Jag hoppas det. Det känns som min bästa gren och då vill jag inte... Ja, då vill man inte gå bra liksom. Dragon Carry nu. Det är roligt. Nej. Men jag ser många redan möra i låren och sen dra den släden. Det blir inte spännande för någon. Nej. Men det är bara att grisa på och kämpa på, Johan. Ja, Liljeblad alltså hårsmånen före, ja, nästan en hel sekund före Forsmark och Hansson, och sen är det ett hopp ner till Persson. Ja, det är ju tre riktigt bra tider. Under 30 sekunder är ju fantastiskt här. Och det här att Liljeblad håller sig före både Forsmark och Hansson. Imponerande, det hade man väl inte kunnat gissa riktigt på förhand. Vi visste ju att Johan skulle bli farlig liksom, men det här kan han hålla i. Det här så är det ju otroligt. Ja, det är inte klart än. Det är inte klart än, ska vi säga. Och det kan hända så mycket, väl, alltså, det är lite grann som i drag racing, grejerna ska hålla också. Just det är väldigt sant. Det här är ju jämfört med allt med turbo. En av mina favorit
formuleringar i den amerikanska arrangör som hade sina disclaimers. Hade man fick skriva på att det inte bara var möjligt att man skulle skada sig utan troligt. En strongman tävling. Ja, ett klassiskt loading race här då. En carry and drag till och med. Man ska dessutom dra släden efteråt. Bort med säcken först, 120 kilo, dessutom lite mjukare. Och sen har vi inte en exakt vikt på släden, beror också på att det inte är jätterelevant vad den egentligen ser ut utan den väger. Nej. För det handlar om friktionen ner mot marken också, den i vilket fall rör sig inte frivilligt. Och jag kan säga att här är det extra jävligt, för de gör ju det här på en friidrottsbana. Och alla som har testat en sån vet ju att det här gummit som är, det är ju till för att ge mycket friktion så man ska få grepp när man springer. Det gör att den här släden, den vill knappt flytta sig en centimeter. Den rör sig inte av sig själv, liksom. Det är inte så att man får någon rull på nej, den. Nej, nej, nej. Stålberg då igång. Ja, bra. Det där gick snabbt. Det här är spännande när man ju ska dra släden. Vi ser ju lite olika teknik. Man vill väl nästan ha den här som Stålberg där man går hela tiden. Det är vissa som man ser nästan på något sätt juckar fram släden stötvis. Det handlar bara om du orkar trycka hela vikten med en fot, för då kan du ta en i taget också. Och när du börjar jucka stötvis, det är när du behöver ha bägge fötterna i avtrycket. Så att, just det. Så att Stålberg, inga problem. 27 och 75. Väldigt bra tid med tanke på just där som vi sa. Man får ingen momentum på den där släden. Orsabjörnen, den där säcken, den var inga bekymmer. Ja, det är ju den här typen av grenar som han är så oerhört lämplig för. Just det där som jag kallar arbetsstark. Liksom. Och det här är intressant, för när han går, det är nästan långsamt. Och titta, nu får han ju upp farten. Nu blir det nästan trippande. Ja, men det var inte det här metodiska korta för att få fart på. Nej, det. Nej. Här går vi ska dra den här ska bort hit. Ja. Men här ser man ju skillnad, för i vissa sådana här släddrag man har sett, då handlar det ju mycket om bara få fart på den och sen går den lite av sig själv. Ja. Här får man liksom kämpa hela vägen in i mål, som vi säger. Sen han övergår till att slå till med bägge fötterna på bägge 38-94, helt okej. Okay. Men han övergår till att göra det, så gör han ändå det rätta, då slår han så hårt så han får lite distans i varje ryck istället för att få börja om varje gång sen. Hansson då, långa steg. Inget problem med 120 kilo säck i famnen, bort till plattformen. Har väl liksom hyllats lite som en ny golden boy i svensk strongman. Och det här är väl säsongen där han vill liksom bevisa att det inte bara... Det finns en anledning till hyllningarna, så att säga. Ja. Ska sätta sig själv på kartan. Alltså jag har ju dragit en parallell mellan Johnny och Haftor. Ja. Haftor för några år sedan så var det ungefär samma situation som Johnny. Det var väldigt drag runt namnet och varumärket. Och då var inte Haftor riktigt där prestandamässigt än. Mm. Johnny har varit hyfsat bra hela tiden, men han har blivit så oerhört uppmärksammad förra säsongen. Och så bommar han att komma till Giants Live förra säsongen. Och den här säsongen är det liksom upp till bevis. Det är det att både Hatt och Johnny har ju så bra strongman-utseende. De ser ut som vi alla vill att strongman ska se ut. Ja. Långa och skäggiga och härliga. Ja, jag säger inte det här på något vis nedfärdande om Johnny, utan han har potentialen, annars hade han inte gjort jämförelsen. Kolla Forsmark. Ja. Men det är nästan så vi knappt kommenterar. Man är så van vid att se Forsmark prestera bra i gren efter gren efter gren. Det finns nästan inget att säga. TCOB, taking care of business. Det är det han gör. Det är ett leende direkt efter honom. Inte snabbast är han inte. Jag måste komma ihåg att nämna för huvuddomarna att han inte kan klä sig som en turist. Han ska så här kort och keps. Den här Lillebrad, jag tror han är ju vassare. Han är verkligen kvick. Det är det här så ofta, så jag har trott många gånger att han kan inte väga så mycket med tanke på hur kvick han är, men det här är en ganska bastant kar. Alltså det är ett väldigt vanligt misstag som folk gör när man tänker att stora människor inte är snabba. Stora människor kan vara blixtrande snabba. Det är ju liksom om man ska hålla på länge som det blir ett problem att vara tyngre. Just det. Men tittar du på amerikansk fotboll eller alltså de här linebackers och vad det är. Så det är inte så att det går långsamt. Nej. Men de springer heller inga liksom maratonlopp. det hade varit imponerande. Vi ser att det är lite tufft här på slutet. Kom igen nu Johan, sista metrarna. Bra. Kastar ner handtaget. Så nu kommer SJs nya unglok här, Andreas Stålberg. Du har precis kört carry and drag. Det är det grisigaste övningen man kan köra faktiskt. Och precis innan det så körde du ok, vilket som inte är din favoritgrej, så du fick gjort jättetidigt här. Det var ingen fördel direkt, tror jag. Det var jädelt av Fredrik att gå före mig, förlåta mig vila. Ja, det var väldigt snällt av Fredrik faktiskt. Det är strongman-andan här, det gillar vi. Det kommer man få tillbaka någon dag. Fredrik Johansson,
Helt urlakad, helt slut. Oket gick inte riktigt som du ville. Det är inte så mycket som har gått som det, men så är det ibland alltså. Vissa tävlingar, du tog dig topp 10 i ett sjukt startfält, så bara det är ju egentligen jättebra för dig. Absolut, mycket vinnare är det, du vet hur det är, men ja. Och det har inte hittat den här känslan. I normala fall brukar släppa efter första grenen. Men nu har jag bara känt den här tiden att jag bara vill hem, jag vill bort liksom. Och då får man inte den här rättaren. Och så sen gör man de här små misstagen utöver det. Då, men så små är marginalen liksom. Det är, vi har ju blivit så bra i Sverige så det... Ja, så är det ju liksom. Missar du lite på teknik och sånt så är du direkt långt ner på listan. Man är ju rökt liksom. Så är det. Men... Sen tyckte jag nu inför Karen Drake så var det egentligen Andreas Stålberg som skulle gå ut först. Han var sist på oket, men... Och då var han tvungen att gå ut först där. Men du var så snäll så du gick ut före han så han skulle kunna vila. Det är en stor eloge till dig, tycker jag. Ja, det är väl det. Så vi har i den här sporten. Men samtidigt är det så, jag hade kommit dåligt flera grenar så jag hade vilat jättelänge. Och samtidigt vill jag bara... Skiten är överstökad och så tänkte jag det är lite mer rättvist att Stålberg får vila någon sekund längre då. Så. Ja, det, jag såg många, de tyckte det var jättefint gjort. Så det är så vi ska göra liksom. Det är så vi ska göra. Det är ju Sverige mot världen, inte vi är så. Helt rätt. Kriga på, nu är det bara Atlas kvar, det gillar vi. Luringen då. Hansson, jag vill säga som förväntat bäst, inte som förväntat men är helt rimligt. Stålberg, Forsmark, Persson, Liljeblad, ja. Det sorterar som... helt logiskt om man säger. Och då ligger Liljeblad och Forsmark precis lika inför sista grenen och då är det lite bittert för Liljeblad för då är det stenar. Det är inte kul att ligga lika med Forsmark inför stenar. Alltså det är ett mardröm. Det kan se ut som ett bra scenario men det är ett mardrömsläge. De mest klassiska. Jag brukar ju alltid informera nya publiker om att det är... kommer från en gammal skotsk övning som heter McLashen-stenar där man lyfter upp huggna sandstenar på whiskytunnor egentligen. Och nu för tiden är det ju stapelvara både på en hel del gym men framförallt i alla strongman-tävlingar. Grenen har också förändrats väldigt mycket i mitt tycke. Nu för tiden tillåter man både armskydd och klister vilket gör att det blir väldigt ryggintensivt. Gillar inte du riktigt? Jag är inget emot ryggen, jag tycker att det finns många andra sätt att testa ryggen. Jag tycker att Atlas-stenar egentligen skulle få testa mera armar också, alltså hålla i det. Men icke för tid, vi lyfter på det sättet som alla i världen lyfter nu för tiden. Och det är enastående, det har inget att göra med att de inte skulle vara starka nog, det är bara att det är lite olika muskler som jobbar. Det är också spännande för att man ser ju här verkligen när folk som är riktigt bra, då får man ju knappt den här långsamma vändningen. Det är nästan som att de kastar upp de lättare stenarna. Ja. Och där ser man skillnaden när man faktiskt orkar hålla i dem stenen också. Ja, Ola. Kommer den här också? Ja. Stenarna alltså 120, 140, 160, 180 och 200 ligger den sista morgon i slutändan där. Ja, 200 kilo i form av en stor otymplig sten. Alltså jag vet, det är säkert några som liksom lyssnar på det här nu och kollar som har testat det med en stång. Mm. Och då är en sten, det är ju helt fruktansvärt. Där ser vi precis det vi talar om. Så är det. Och Fredrik är ju bra på det här. Sen räcker det hela vägen till där det blir de allra tyngsta. Men det är dessutom ett vackert sätt att lyfta sten vill jag påstå. Jag vet att Fredrik brukar träna ute på Extreme Power i Skarpnäck. Och han är lite av Hammarbyhöjdens stolthet numera. Så att han är riktigt vass. Nästan som skulle ha grönvitt på sig. Ja, exakt. Och där kommer jajamän. Där ser du den här skillnaden i lyftningen som jag pratar om. När man greppar upp ovanifrån och byter. Han låter bli 200 också, låter den ligga där också. Ja. Och Stålberg som är liksom framvuxen i den helt nya generationen också. Han har tejpade skydd på underarmarna och klister och lyfter utifrån det sättet och gör det briljant bra. Han är ju ung Stålberg. Ja, dessutom. Men det är ju ett fel som går över. Ja, ja. Nej, alltså, jag ska säga med respekt, det är absolut inte så att jag vill på något vis förringa insatsen i det här. Det är enastående prestationer, även i stenarna på det här. Utan det är en variation av det som jag tror. Oj, han får ju upp 200-ingen också. Ja, Stålberg 34-63 och det här börjar kännas som att det här kan vara ett väldigt, väldigt bra år för Stålberg det här. Verkligen, här gäller det ju att samla viktiga poäng i den här kvalserien, så det är en bra insats. Morsa björnen då, jag vet inte som sagt, är det sådär han gör med björnarna? Ja, också han stryper en björn här. Ja. Ner och hämtar in och han gör det lite grann likadant som han gör allt annat, som ett arbetsmoment. Ja. Inte som att han har slipat på tekniken exakt, han gör rätt. Ja. Men liksom man får in... Nej!
Bara för vi sa det, då, liksom, då tror jag att han nästan är klar där. Och bland, det här kostar ju att lyfta om en så här tungsten. Det är ju ett rep till också. Men det är ju inte så att någon har flyttat på podiet sen någon annan, utan det är samma för alla. Ja, då blir det nog den sista för Svettig. Ja, och då får den vara det där lyftet tog han på den andra. Sen Hansson då. Och har ju räckvidden, där ser du ju där höjden. Längden, räckvidden på armarna, jag är ju jättemycket i sten. Men nu måste jag ha rygg och få upp det också. De där tre första ska inte vara något problem. Och nu är det 180 och 280, inget problem. Nu är det bevis. Och så, ja, Johnny. Oh ja, och den så när höll på att vända där på kanten. Skippa sista. Ja, han behövde inte den och vet vad han gör också. Forsmark har vänt på kepsen. Det här är ju, nu ser vi Forsmark. Vi har sagt att han är jämn och bra alla grenar, men här är han ju världsklass. Han är som en stenmaskin. Alltså. En, två, tre. In och hämta. Jag vågar liksom sätta en bra slampa. Den här ska Forsmark få upp. Ja, ja. Alltså det ska inte vara något. Du ser, det är inget problem med upplyftet här också. Och så brytet. Till och med Forsmark får ta i. Och det där är ett sånt otäckt läge. Oj, man ser oj. Och där är den uppe. 32,91. På alla våra 200-ringen är uppe. Även för konstapel Forsmark. Där såg man ju hans styrka. Han missade lite faktiskt där på sista. Men lyckades ändå med styrkan rädda upp det här. Och så är det då Liljeblad. Vi vet att han ligger alltså lika med Forsmark inför den här grenen. Vi kallar det ett mardrömsläge inför. Vi får se vad han kan göra. Ja, ja. Ja, du tyckte. Ja, men bra på de tre första. Där klockan tickar och går. Han tar lite tid och smetar ut klistret. Lite grann mer så att det inte ska börja slinta. Han är ju lite kortare Johan, ska man säga. Så att här är det tuffare. Ner hämtar. Kommer den där? Ja, han får upp den. Den uppe och där. Han får nog ge sig på den här sista. Får den ligga kvar där. Han bryr sig inte ens om det där. Överhuvudtaget. Har vi en slutställning? Ja, Forsmark och Stålberg får lägga upp 200 stenar. Forsmark gör det han ska göra här verkligen. Det hade varit lite genant för honom om han inte hade gjort det, skulle jag vilja påstå. Därmed tar han ju hem hela kvalet också. Därmed tar han hem hela kvalet. Forsmark vinner före Hansson och Liljeblad. Stålberg får finna sig efter något bottennapp och hamna bakom Liljeblad. Men det är mer smak på de där översta fem, får vi säga. Ja, men verkligen. Riktigt kul tävling. Alltså många bra insatser på många olika håll. Och som sagt, ingen är klar i och med det här, utan det ska gås över en hel kvalserie. Så att det här säger på sin höjd om hur formen är just nu. Fyra tävlingar ska man hålla, fyra tävlingar ska man ta poäng innan man får stå där på linjen och utmana Mr. Årsjö himself i slutändan. Och det är ju också ett fint pris att få göra det. Ja, det får man säga. Forsmark är så stark att han nästan kastar sig under pokalen också. Ja, nu är det säkert stenklister på den här pokalen också. Och så här blev det då i seriepoängen totalt. Forsmark, först före Hansson, Liljeblad, Stålberg och Torben Persson. Och någonting säger mig att de där kommer vi att få se en hel del av i de andra tävlingarna också. Tack för att ni har tittat och följt med på de andra tävlingarna också. Så får vi se vem som ska till Sveriges starkaste man 2017. Ja, då har vi med oss då Sveriges starkaste polis, är det utan tvekan. Och idag vann du det starkaste kvalfältet någonsin. Hur känns det då? Jag är jättenöjd med att vinna. Och som du säger, det var absolut superstarkt startfält. Bara att klara katten var ju en bedrift, lär man säga. Så att, ja, det var ju flera stora namn som åkte ut i katten. Gustafsson, Bergqvist, Nedsmin, att nämna några liksom. Så att det var jävligt hårt idag. Och sen, du sprang inte hem det. Du låg ändå lika poäng inför stenarna med Johan Liljeblad. Det är inte direkt så att du kan jogga hem det. Nej, precis. Och matchplanen idag är väl att det är ingen superformtopp egentligen nu. Utan att nöta allting i ett lagom tempo. Utan att ödsla onöda energi. Och förhoppningsvis måla ner de andra. Och det lyckades. Det lyckades, ja. In till sista grejen, ja. Och det gjorde du bra. Jag är nöjd. Jag tycker allting ser väldigt bra ut, för du ser inte ut att några krämpor och sånt heller. Vad som visar sig på planen, jag vet inte hur det är för dig när du tränar, men allting ser ju stabilt ut. Som vanligt när det gäller Martin Forsmark. Du tränar smart och vikterna sitter där. Ja, det handlar ju någonstans om ändå får man bestämma om man ska vara med eller inte. Och då får man ta de baksidorna som kommer med att ha lite ont sådär. Men det är bara att köra, du vet ju hur det är. Det är bara att köra. Och här har vi Hansson Hansson! Jaha, fin andra plats idag. Ja, den var fin. Ja, det var bra. Att det gick efter
pressen där efter marken, så trodde jag inte det skulle bli en andra plats idag faktiskt. Nej. Så jag är fan nöjd, jag har hämtat upp det bra där. Stenarna och den här dragon. Men det du kommer långt på, alltså det är svinduktigt. Sen är det att du har ju inga jättedåliga övningar. Alltså din lägsta nivå på dina dåliga grejer är så pass hög så du plockar ju bra poäng alltid. Ja. Så ja, då är du just nu Skånes starkaste man. Hur känns det? Ja, jo, det är väl bra. Ja, det är väl inte fel. Du blev sjua i detta startfältet. Det är inte fy skam. Nej, det var många bra. Det var många bra med faktiskt. Du fick ju samma poäng som sexan och åttan, så det handlar om ju grenplaceringar och sånt. Så du är ju där uppe och tuggar ju. Ja, det känns svårt att satsa på femma hade jag hoppats, men sjua är väl okej. Ja, men det är väl, ja, men i detta startfältet. Vi såg innan att det är ju 14 stycken av deltagarna har varit med i Sveriges starkaste man innan i finalen. Så att ta sig in topp 10 där är bara en bra grej och sen knipa en sjunde plats. Jag anser det var riktigt bra. Ja, det blir alltid bättre. Alltid bättre, så är det. Man ska sikta högt. Men då ses vi på flerkval då. Det gör vi. Två till. Sjöbo och Ystad. Härligt. Lycka till. Tack. Så ja, då har vi vår lilla arrangör Matti Jolén här. Före detta deltagare, Sveriges starkaste man. Och rutt ihop, jag tror Sveriges snabbaste kvaltävling någonsin. 24 deltagare, 3 timmar, 10 minuter till tävlingen. Helt otroligt. Jag är otroligt nöjd med hur vi lyckas hålla. Det var många professionella roddare, domare, killar som stod här bakom som Johan här och David Nyström som jobbade på folk som skulle komma ut i tid och vara klara. Och det lyckades liksom. Jag måste säga, alltså, jag har aldrig varit med om en tävling flytet på så bra. Det har inte varit något missförstånd, inga missräkningar, allt har flytet på och efter tävlingen så räknade vi ut att vi hade 1 minut och 20 sekunder till godo när vi var färdiga. Så det låg verkligen på marginalen, men vi rodde hem det. Ja, och du är ju arrangör själv så du förstår ju hur små marginalerna är när man ska arrangera någonting. Alltså det är ju inte bara det att atleterna ska ju funka, att de ska vara ute i tid och sådant. Det är ju även roddarna. Har man inte bra roddar så går det inte att ro ihop en sån här tävling. Det går inte, så det har funkat helt otroligt bra. Så du ska ha väldigt stort tack för en väldigt bra arrangerad tävling här idag. Ja. Vi hörs och ses. Ja, då har vi med oss Mr. Tyngre, ja. Alex. Yes. Hur är läget idag? Det är fantastiskt kul att vara här. Ja, vad kul att ni är här. Ja, vi har ju kört det andra gången vi kör en strongman-tävling här. Och detta konceptet funkar kanonbra. Det går snabbt och det är perfekt med publik och allting. Så det blir väl för lågan. Ja, men jag hoppas verkligen det. Det var, alltså, vi hade 3 timmar till vårt förfogande och 27 killar som ska tävla i 7 grenar. Det kändes lite itchigt, men det funkar skitbra faktiskt. Ja, det funkar helt otroligt bra. Som Daniel Rubin som var speaker på själva tävlingen, han sa att vi hade 1 minut och 20 sekunder till godo. Och det är väl till lite att ligga på marginalerna. Men båda och allting funkar ju kanonbra här, så det är jätteroligt att ha tävling här. Det här är skitbra. Det här är en fantastiskt bra arena för just det här, den här typen av aktivitet där man kan så att säga, stöka och ställa hur man vill eftersom det är så fint med golvet och vi har ju ställt in speciella läktare för det här också och det funkar skitbra och jättebra komplement till våra övriga verksamheter här. Så då känns det bra att det inte bara är tyngre killar utan de tyngsta killarna här då. Den där är du sugen på länge. Ja, det är bra. Nej, skitbra. Ja, men det är roligt att vi fick vara här och vi hoppas vi ses här fler gånger. Ja, jag hoppas jag med. Tack så mycket. Super. Ja, då har vi med oss David Nyström. Vad ska man säga? Alla vet vem du är inom strongman och nu du sitter du i styrgruppen och håller koll på allting. Det funkar bra, ja? Ja, nu lyfter jag inte så mycket själv längre utan nu får man ju vara med och ordna så alla andra får lyfta och få bra och välorganiserade tävlingar på alla det sätt och vis. Ja, jag tycker att idag har funkat otroligt bra. Det har flyttat på något magiskt bra med tid och allting. Vi trodde det skulle bli svårt att hinna men de fixar ihop det. Ja, det är ju helt otroligt. Matti har gjort ett jättebra jobb här och sen har jag varit med och gapat och skrikit lite så mitt jobb har ju varit ganska enkelt idag. Ja, då har man har hört i bakgrunden och skriker på atleter, det är din tur! Ja, men de är ju det. Jag vet ju själv när man tävlar, man är ju lätt efterbliven. Det är ju så. Nu är det ju nytt för i år, vi kör ju 4 kval och mer som en kvalserie, samlar poäng på alla kvalen. Hur kan det vara att det har blivit så, ja? Nej, vi... Jag och Sebastian har diskuterat här lite och vi tänkte att vi ska driva sporten framåt och utveckla den. Och då kom vi fram till att vi ska nog prova att köra en kvalserie och se det. För då blir det att mer atleter måste åka på mer kval, vilket gör att det blir lättare för arrangörer. För de har större namn med och sin tur kan lättare ordna sponsorer. Och det blir ju mycket roligare det här när vi får vara tillsammans allihopa så det inte bara blir på SM-finalen liksom.
Ja, jag tycker också det är roligt, och även de som alltså, som vill kvala, som inte är riktigt där uppe i topp 10, de får tävla även mot de bästa i Sverige och inte får känna sig mot de andra som inte är riktigt där än. Så jag anser själv som har tävlat mycket att sånt peppar en. Man ser själv, fan, jag bör närma mig och sådant. Det tror jag också är väldigt bra för sporten. Det tror jag också. Och sen en annan aspekt på det, det är ju även då att man träffar de bästa i landet, kan få lite tips och input från dem hur man ska göra. På så sätt så utvecklas man också. Ja. Sånt är ju väldigt viktigt för vår sport. Vi vill ju att det ska växa så mycket som möjligt. Så vi hoppas vi kör detta i år, så hoppas vi det blir det bästa av alltihopa. Ja, vi får se om vi får en utskällning sen efter SM-finalen. Bara den här jävla skiten tillbaka till det gamla. Ja. Vi byter styrgrupp! Nej, men det ser jättebra ut. Så vi hoppas att grabbarna är nöjda med detta, för det funkar bra. Ja, det... Än så länge. Jag har haft ett kvar, så vi får se. Ja, men tack ändå, David. Tack så mycket, Johan. Hej.